Klockan är mycket och jag sitter här uppe. Jag tror klockan är 4 på morgonen och jag har inte sovit än. Och jag sitter här uppe och gör det för er. Och jag kan tyvärr inte prata i normala samtalstimmar, för det väcker jag huset och då kommer jag få skäll. Jag kommer bli dödad och samtidigt kommer jag nog bli våldtagen. Så nu tar jag en jogg här. Nej, men seriöst. Jag tänkte faktiskt vara lite finklädd för er. Denna videon skulle kommit upp för länge sedan. Men som sagt, jag har varit busy med lite annat. There we go. Så där ja. Varsågod. Så snabbt du det. Tom. Idag ska jag svara på era frågor. Jag har varit lite busy med lite annat. Jag har haft sommarjobb, eller jag sommarjobbar fortfarande. Sen så till exempel har min fotboll börjat. När ni ser den här videon så är jag borta. Är det någon som kollar på mina videor från så hör av er. Så kan vi hålla kontakten. Då ska jag nämligen svara på era frågor. Så ja, nu kör vi. Fråga Olle. Första frågan. Joel Stockefelt. Har du skämt ut dig i skolan någon gång? Snälla svara. Inte vad jag kan komma ihåg, men på balen, typ, ja, man kan säga sista dagen i skolan egentligen, så skulle vi sjunga då, och så ville ingen ta tonen, så jag tänkte så, okej, jag tar det, jag kan börja hålla tonen, fan, vad är det man säger, okej, jag drar igång låten liksom, och då så var det liksom Pippi Långstrump-temat. Alltså, du vet, här kommer Pippi Långstrump, ni vet den, eller har nu den går. Och, men det var en annan text till liksom låten. Så jag började dra igång, och så började jag sjunga på här kommer Pippi Långstrump. 1, 2, 3, 4. Här kommer Pippi. Och sen så sjöng jag liksom den låten, och alla vid mitt bord, det var typ 3 stycken bord, och alla vid mitt bord bara vrölg, alltså de alla bara skrattade, och det var ganska pinsamt. Men det var ändå ganska chill, för jag brukar ju ändå bjuda på mig själv liksom. Så ja, det var det. Annette Gunnarblad undrar, vilken är din favoritmat? Pizza! Då har ni svar på det. Maluki Gaming Safar undrar, är det inte skämt att spela in när föräldrarna hör? Som nu till exempel så är klockan... Okej, den är prick 4 just nu, så... Förlåt. Mina föräldrar ligger och sover just nu, så jag tror inte de har vad jag säger. Men jag är ganska van vid det, så jag bryr mig inte. Och... ja. Jag tycker inte det är skämmigt alls, faktiskt. Så, nej. Det är inte skämmigt. Skillhouse FIFA undrar, om zombies tog över världen, vad skulle du göra då? Kolla gärna in min kanal, jag gör också FIFA-videos. Jag ska kolla in din kanal. Om zombies hade tagit över världen, då hade jag dödat, döda, döda. Pärdegård. Snygg kille. Jesper Pil. Är du allergisk mot något? Ja. Jag är allergisk mot gräs. Inte det gräset ni kanske tänker på, utan gräs. Sen så är jag allergisk mot pollen. Alltså sånt skit som trillar ner från trädet. Och träffar de mig i ögat så kommer jag bli svullen i ögonen. Och det är inte så kul. Så jag är allergisk mot gräs och jag är allergisk mot pollen. Varför? Det är ju liksom en fråga, men varför just ställa denna frågan? William Fredland undrar, varför svarar du aldrig på mina frågor? För att du är en fucking idiot. FIFA Lud undrar om man kan få en shoutout. Jag håller också på med YouTube. Varsågod. Då har du din shoutout. Ville Lindstrand undrar, har Govard chokomilken i Turkiet på en skala 1-10? Det var mycket socker i den, så den får en 3. Den var inte go, eller den var go, men den var inget märkvärdigt. Så ja. Hur gammal är du på en skala 1-10 med fågel i 3 år? Jag fattar inte någonting. Okej. Okay. Marcus Arvidsson undrar, han har 3 frågor, jag tänker bara svara på en. Hur är du som person? Jag skulle nog... Jag tror att folk uppfattar mig som en snäll, bossig, kanske kaxig, men ändå chill människa. Så där har vi en bra förklaring på den. Så ja, ungefär så. Är du normal? Det tror vi flesta vet att jag inte är. Jag har problem. Hur många prenumeranter trodde du att du skulle få när du startade YouTube? Ska jag vara lite seriös nu, så trodde jag att jag...
Inte jättemånga. Jag trodde mest att man la upp videos och det var ganska svårt att få prenumeranter. Men turligt nog så fick jag ganska många prenumeranter, så jag är väldigt tacksam över det. Och ja, det finns bara er att tacka. Så tack så mycket. Hur mycket pengar måste någon ge till dig för att du ska äta kattmat igen? Ingenting, mannen. Jag gör det gratis. För det var gott. Skojs. Om du skulle spela till ett landslag, vilket skulle du vara? Jag vet inte. Sverige hade nog att... Så ja, det var några av frågorna. Om ni vill se en till sådana videos får ni jättegärna kommentera det. Som sagt, jag är dödens trött och det finns inte mycket mer att göra. Jag hoppas att ni har gillat denna videon, vilket jag inte har gjort med tanke på att jag är trött. Och jag ska gå och ta livet i mig. Så ja, vi ses väl inte mer, antar jag. Hej då.